Daniel Saar har SHL-debuterat för Malmö Redhawks. Du har spelat i ligan förr. Hur var det att vara tillbaka i ligan? Det var roligt. Skoj att vara tillbaka i svensk hockey och få vinna första matchen. Det är underbart. Varför vinner ni? Jag tycker vi är det bättre laget över 60 minuter. Tycker att vi är det efter 3-0 att vi tar över mer och mer. Och har väl en liten dipp i början på tredje perioden, men kommer tillbaka och reder ut det. Vad händer i början av matchen? För ni är inte så bra där. Nej, jag vet inte vad det var. Det var lite felpassningar och lite otajmat lite här och där. Men det blev bättre och bättre. Du hånades en del på läktaren. Såklart, du har spelat i Rögle tidigare. Var det någonting du hörde, eller? Jag hörde en del, men det lägger inte så mycket vikt på det. Det bästa sättet att tysta är väl kanske att göra mål då, eller? Jo, så är det. Så det hade varit skönt att sätta dit. Var det ingen tanke på att jubla dit, eller? Nej, det hade jag faktiskt inte. Sånt tycker jag inte jag var på med. Hur var det att möta Rögle, tycker du? Det var roligt. Lite speciell känsla såklart. Spelat där ett antal år, men det var roligt. En perfekt premiär. Är det någon som är kvar sen du var där? Är det Sylvander typ eller? Sylvander, Ted Brithén, Philip Karlsson, det kan vara någon till. Så det är några stycken, men inte jättemånga. Är det någon du har kontakt med idag eller? Nej, ingen så direkt kontakt har jag inte. Om vi tittar på din match, du börjar med Götz och Händemark, avslutade med Andy Mealy och Robin Alvarez. Hur var det? Nej, men jag tycker det funkar bra. Jag har spelat ihop med Götz och Händemark hela försäsongen här. Så det känns bättre och bättre för varje träning och varje match. Sen tycker det funkar bra när jag kom in med Andy och Alvarez också. Så det känns bra. Vad är det som är så bra att spela med Andy? Nej, man är en otroligt skicklig spelare. Bra på att hitta passningar och väldigt smart med pucken. Så det är lätt att spela med honom. Vad skönt att spräcka målnollan direkt. Ja, det är alltid roligt att göra mål. Det är det. Speciellt i första matchen, så det är skönt. Var den tanken när du fick pucken där ute på kanten, du skulle lägga den i bortre eller? Nej, det var inte första tanken. Jag ville först bryta in. Jag kände att jag hade lite fart att komma förbi backen. Men så att han gick på första stolpen och lämnade bort öppet, så det var att skjuta. Du har ju säkert sett fram emot den här premiären hela sommaren och vetat vad som väntar. Var det här du målade upp framför dig när du tänkte premiären? Ja, det vet jag inte. Det har väl inte målat upp något speciellt. Men jag har sett fram emot den länge. Så det är roligt att vara igång.